Julkalendern presenteras av Kiruna Guidetur. Hej allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt. Och idag så är det mitt ansvar att laga middag och vi ska laga julgädda. Wow. Och julgäddan har varit väldigt viktig för Sverige i många decennium. Man åt det mycket förr. Och om man tänker på julgädda och historia, då tänker jag på en person och det är Edvard Blom. Så jag har faktiskt bjudit in Edvard Blom hit för att komma och hjälpa oss att göra julgäddan och ge oss lite historielektion. Spännande! Ja, vi får se. Då kan vi jämföra, Sara, med den julgäddan vi gjorde förra året. Ja, när vi bara slängde in den i ugnen liksom. Och panerade lite liksom. Nu ska vi göra julgädda på riktigt då. Med en expert. Med en expert. Och Edvard Blom, han känner mig igen från tv och jag har också sett mycket från YouTube när han varit med. Och han är nog den bästa matexperten som jag vet, som jag kan tänka på. Så det är perfekt att han kunde komma hit och hjälpa oss. Gud, jag ser fram emot den här måltiden och lära mig lite nytt. Men ja, vi får väl gå och städa då. Ja, jag tror det blir för många i köket om det ska vara, så ni får faktiskt... Vi får gå och sticka en grytlapp eller någonting. Jag gör det. Men ni kan få smaka på gäddan sen. Det ser vi fram emot. Ja, Kör hårt! hej då, Sara. Ja, yes, nu får vi utkastade. Nu har vi skickat iväg tjejerna, så det är dags och varmt välkomna Edvard Blom! Wow. Här kommer den här med julgäddan. Ja, denna praktfulla fisk tänkte jag att vi ska få njuta av. Det ser lite arg ut skulle jag säga. Den ser arg ut. Jag läste på att gädda tydligen har fått sitt namn efter samma ord som gadd. Precis som pik på engelska är ju samma som en pik. Ja, så det är ju hans vassa tänder, men också att hela ansiktet är ju ganska vasst också. Så det är lite aggressiv. Man har alltid uppfattat den som ganska aggressiv. Den ser ju ful ut alltså. Och ni som inte har då, vi har ju inte lukt-tv, så kan jag säga att den sprider en, vet de flesta av er tittare säkert hur en gädda luktar, men den sprider, den har legat så här uttagen ett tag, lite faktiskt en lätt gurkdoft. Det är ju annars det man brukar förknippa nors med, man säger att den luktar gurka. Det är en riktig gurkfisk. Men det är lite gurk. Nors är också en underbar fisk förresten, men inte till jul. Då ska det vara de här mer praktfulla gäddorna tycker jag. Och det är ju intressant för oss, för vi fiskar ju gädda i stort sett varje vecka. Ja. Och jag har lagat gädda en gång innan, och du också en gång. Ja, en gång. Och det var förra julen. Ja. En gång. Oj, för jag köper gädda relativt ofta, men det är svindyrt. Alltså det är ju lika dyrt som såna här riktiga lyxfiskar nu med när man går till hallen och köper. Men jag tycker att den har ju så fin smak, så till exempel kveneller eller fiskpatéer eller fiskbullar eller så blir ju gädda godare än många andra fiskar. Sen är det ju skitjobbigt med alla benen, men... När Edvard har lagat gäddarna, kanske det blir vårt nya julbord, Tobbe. Att vi måste ha julgäddarna. Jag tycker det är lite jobbigt att rensa gäddan. Det är det som gör, för jag har ju smakat gäddan och jag tycker den smakar bra. Men just den har så mycket ben i sig så man måste stå där och filea och yxa och det tar tid. Bena ur med tång vet jag många gör och så här, för det är svårt att få ut liksom benfritt. Många som inte rör sig inom fiskevärlden idag, de har ju glömt bort hur man äter en riktig fisk. De är så vana med filéer så de blir ju ganska rädda till och med när det finns ben och råkar få det i halsen. Och det kan ju vara farligt med ett ben som fastnar i halsen. Så man måste ju ha lärt sig att kommer ett ben i munnen så måste man ta ut det. Man kan inte bara svälja ner det liksom. Så det bör ju alla liksom träna sina barn att äta riktig fisk. För det är ju också det, jag menar, det här är ju liksom, naturen har ju paketerat fiskarna på ett sätt så det går ju inte att tillaga någonting bättre än i den perfekta påsen som gör att det blir omkokt i sitt eget skinn. Så att hålla på och skära sönder fisken innan man tillagar den är ju i de allra flesta fall totalt förstörelse kan jag tycka. Vad tänkte du som expert på det här nu att vi ska göra med den här julgäddan? Historiskt har man då tillagat julgäddan på ganska olika sätt. Julgädda är egentligen inte ett recept utan det är den gädda man serverar som huvudrätt på julbordet. Och det var ju så att i ungefär halva landet hade man mest gris. Och då var ju skinkan, fast egentligen inte skinkan, den är ganska ny för den kunde man lagra som parmaskinka liksom i flera år. Så den brukade man ha kvar som nödmat. Men en stor stek från skinkan, en fläskkarréstek eller en annan delar, benen, gris, knorren och allting. Allting från grisen, ja. Men det var ungefär halva Sveriges befolkning som hade det som huvudrätt på julbordet. Uppe i Norrland så var det ofta så att det istället var nötkött och mycket smör och ost. Eftersom man hade fäbodkulturen. Nere i Skåne var det ål och gås. Gås var spritt som julmat i hela Europa och levde längst i England där det var ända fram till andra världskriget. Då ersattes det av
tråkiga kalkoner från USA när de hade slaktat bort alla gäss för att de var fattiga under kriget. Fick de nödhjälp från USA i form av kalkon till jul istället. Men överallt ut med kusten, både då i det som fortfarande är Sverige, framförallt Roslagen är väldigt förknippad med julgädda. Men egentligen hela östkusten, hela Finland som då också var Sverige mer historiskt och där är fortfarande väldigt stort med julgädda i svenska Finland. Och överallt där det fanns fiskrika insjöar och åar och liknande. Där åt man fisk som huvudrätt på julbordet. Dessutom åt ju alla lutfisk. Och lutfisken köpte man, om man var rik och bodde långt från sjön, köpte man sin egen lutfisk. Köpte man färdig lutfisk eller snarare torkad lutfisk om man lutade. Men hade man tillgång till fisk, då gjorde man ofta lutfisken på gädda också. Så det fanns olika gäddor, lutfisk av gädda och olika tillredningssätt för gädda. Och vanligast, det var ju som lutfisk eller som krumgädda. Men sen på 1800-1900-talet har det blivit väldigt vanligt med ugnsgrillad julgädda, inkokt julgädda, julgädda ihop med olika grönsaker, kokt med champinjon, en del serverar det med bacon eller så här hackad fläsk och det är alla möjliga varianter som har vuxit fram. Men jag gör den mest traditionella och det är krumgädda. Och då knyter man helt enkelt ihop den. Man låter gäddan bita i sin egen svans som en sån här evighetssymbol. Och sen ska man egentligen bara koka den. Och det här gamla receptet är lite roligt med det att man sjuder den inte så där försiktigt som man gör idag. Utan man kokar den kraftigt tills fenorna faller av. Och det skulle vi inte göra idag. Men för att det ska bli gott så måste man antingen ha en kastrull som perfekt passar gäddan och väldigt lågt med vatten för att spadet, det blir för vattnigt annars. Spadet måste vara koncentrerat. Numera kan vi ju annars dessutom helt enkelt köra lite fiskfond i vattnet. Och förr i tiden så tog man ju tillvara på nästan allting. Så jag har ju även med några delikatesser jag ställt här nu som är då levern och romsäcken. Hur ska vi börja med gäddan nu då när vi ska tillaga den? Vad är första steget för att göra en sån där? Krumgädda. Jag har faktiskt med mig ett litet recept här så vi kan följa det historiskt korrekta. Och då... Stor färsk gädda. Det har vi där. Ja, check på det. Fjällas ej, rensas blott. Gallan skäres varsamt bort. Lever, rom och gädda sköljes väl. Stjärten stickes i gapet och fäst med en vass trästicka. Vi kan börja så. Det var det konstigaste. Ja, men det är så här, spara fjällen liksom. Det är skönt dock, för det är jättejobbigt att fjälla gäddan. Men jag menar, det är ju så här, om man ska laga hela fisken har i alla fall jag trott att man alltid ska fjälla den. Det är ju det man gör idag, skulle jag också säga att det känns naturligt. Men jag börjar göra en sticka, tänkte jag därför. Alltså du täljer av... Ja, jag tar bort ytterskalet där. Jag kan ju ibland när man var lite så tog man en gren och så satte man som döda fiskar i grenen och bar hem. Klyka gjorde man när man var liten. Men det ser man ju ofta i gamla sådär Carl Larsson-målningar och sånt där. Ja, barnen kommer hem med. Sådär kanske. Som det funkar. Sticka där. Och nu, det här gör jag för första gången så jag ska inte säga att jag är världsbäst på detta. Akta tänderna nu. Ja, de var vassa. Jag skulle skölja av gäddarna innan och då råkade jag ju sticka mig på fingret bara. Gjorde det? Nu tror jag vi har den här. Stjärten. Nu är den faktiskt igenom. Ja. Ska jag bara ta rakt Tryck Emil. Oj! Bra teamwork. Perfekt. Tog bara 5 minuter och alla blev bitna av den där gäddan. Alla blev uppköttade. Men nu pinnen i. Någon som behöver plåster? Nej, vi är klara. Salvekvick sponsrar avsnittet. Så, då ska vi alltså fortsätta här. I ryggen skärs på några ställen en djup skåra. Det flyger lite fjäll här nu. Fjäll. Och gäddan lägges med buken ned i en kokande vattengryta med 1 hand salt till varje halvt kilo fisk. Men då tar vi och fyller kastrullen då med vatten. Ja. Och sen så börjar vi koka upp den. Och sen så är det bara att lägga i den då. Ja, vi saltar då huvudsakligen med buljong men även lite vanligt salt. Och sen får vi prova. Förr i tiden var man ju van med lite saltare smaker eftersom så mycket var konserverat med salt. Ja. Så vill man ha det helt historiskt korrekt ska man hellre salta lite för mycket än för lite. Men å andra sidan kanske man vill ha ett modern smak på det.
Historieviset tycker jag. Ja, när man ändå gör... När vi ändå har kämpat med att gäddan ska äta sig själv i stjärten så ska det vara äkta. Så då. Och sen tänkte jag då pifta upp det med lite rotsaker. Så jag vet inte om någon vill skala eller ska jag? Värsta gäddteamet här. Ja, det blir så här härligt grisigt så när männen är ensamma i köket. Så är det fiskfjäll överallt och... Fiskfjäll i taket. Och luktar skunk. Ja, det är ju inte om maten då, hoppas jag inte. Det är ändå ganska smidigt så här. Det är inte liksom ingen finhackning eller utan det är ganska... Ja, men man känner verkligen att det är grovt och rustikt liksom. Ja. Har vi 2 slevar eller ska vi göra? Jag tror man blir lite bränd om man kanske bara... Ja, men jag tror jag kan nog lägga i den tror jag. Du tror bara lägga i den? Ja, det går. Den är ju hjälps så åt som med pinnen här så tror jag det ska gå bra. Snabbt. Eller ja, jag fingrarna. tittar på och Tobbe gör det. Så gör vi. Ja, mindre gryta hade man inte velat ha i alla fall, Tobbe. Nej. Men man vill ju ha ett koncentrerat spad så man vill inte allt för stor heller liksom. Men det där är... Nej, precis. gränsen. Det är bara så att Stort träslev kanske skulle vara. Ja, det hade kan varit. Jag trodde det skulle gå bättre, men det gick inte. Men vi hittade någon träslev här. Nu gick Tobbe iväg där, så nu fixar vi det här. Ja. Ser du? Ja, det här gick ju väldigt bra. Jag tog farfarsgreppet som man gjorde förr i tiden, Tobbe, över nacken. Ja, så. precis. Då sätter vi på locket här då. För den kokar kanske 25 minuter till. Och vad ska vi göra under tiden? Då tänkte jag göra såsen och så ska vi koka potatisen också. Så jag gör såsen här och ni kan ta fram en kastrull för potatis. Ja, fixar du det, Edvin? Det fixar jag. Så det var en bechamelsås vi skulle göra nu? Ja, en bechamelsås med mycket peppar och i. Jag och Edvin har lagat ganska mycket mat själva, men det är bara så mycket som vi kan. Jag tycker det är jättekul att vara med Edvard nu och sen så har han lärt oss lite nya recept, hur man lagar gädda på gammalt vis. Så jag är sugen på att göra det här fler gånger med någon gäst, typ Edvard eller någon annan som är duktig på att laga mat på huvudkanalen. Våra riktiga Team Galant-avsnitt. Och vill ni också se det kan ni kommentera det i kommentarsfältet för att det viktigaste är vad ni vill se där hemma. Så, då är gäddan klar skulle jag säga. Den är väl någorlunda i alla fall att de faller av. Jag tror det är just där ovanför. De lossnar. Ja. Fedarna åker av, den är klar. Då behöver vi någonting och försiktigt, för nu är det ju en julgädda och en grund att man just valde gäddan, för det fanns ju alla typer av fisk man kunde ha till jul, men att gäddan blev den populäraste julfisken, det är nog mycket för att den är stor och pampig och ganska liksom häftig. Men hade man gris så hade man ju ett grishuvud på julbordet. Men gäddan blev ju nästan ännu mer skrämmande. Så jag skulle behöva nu hjälp att få upp den här lösa gäddan i ett helt tillstånd. Och då behöver vi nog 3 armar och 3... Men jag och Edvin är duktiga på att fiska upp gäddor. Så men de brukar inte vara riktigt så möra när vi får upp dem, Tobbe. De är lite fastare i köttet ofta. Okej, är ni redo nu då? Ja, nu vore det kul om vi kan ta upp den här i ett helt tillstånd. Men det är inte världens bästa. Den är mördelux. Om du kan få med huvudet där, Tobbe. Ja, huvudet. Med huvudet. Ja, men det kunde nog varit värre. Vi kan nog rädda det lite i alla fall. Det kan vi. Vänta. Om du tar in huvudet där. Så. Det var tung, va? Ja, men jag kan säga att det kunde varit värre. Det kunde varit värre. Ser du gäddtänderna där? Käken ligger där. Tänk om man råkar äta upp den. Ja, det vill man inte käka. Ska vi ta upp lite lever och sånt också? Ja, precis. Det ser ut som en tunga. Oj, oj, oj. Ja, nu kommer vi med en nylagad julgädda här. Wow. Det här var något jag aldrig har sett förut. Wow. Vill ni förklara lite snabbt vad det är för någonting? Det är alltså en krumgädda. Alltså krum betyder att man har krökt den helt enkelt och kokar den i ring. Och den är kokad med lite i fiskbad med lite rotsaker. Och sedan är den dekorerad med sin egen lever och rom. Wow!
Och själva fiskköttet kan jag garanterat kommer vara läckert. Huruvida rommen och levern smakar har jag faktiskt ingen aning. Jag älskar att prova nya saker. Ja. Och lite konstiga saker. Jag är jättetaggad på det här. Kul. Gud vad roligt. Ska vi ta för oss då? Ja, det luktar gott i alla fall. Ja, vill damerna först då? Ja, men absolut. Ska vi se, vart börjar man då? Liksom, vart... Ja, man kan ju försöka Vill undvika du allt för försöka- mycket ben. Jag kan försöka lägga upp lite åt Det det. känns tryggast. Bara lossnar ju från skinnet. Wow, och det luktar väldigt gott. Och till den här gäddan, vad tycker du är gott att dricka? Nu vet jag att vi har lite olika... Ja, en rejäl julöl tycker jag som den ser ut som julgädda. Skulle det varit på sommaren man åt samma rätt så skulle jag säga en Chablis eller en Pinot Noir eller något. Men nu tycker jag en kraftig julöl. Och sen kolla Edvard vad vi har här. Dina fina ölglas. Ja, men vad trevligt! Tänker om vi ska dricka det här och äta det, då måste vi göra det med stil, eller Tack så hur? mycket. Ja, att jag vi har hittat bara två. dem. Ja. Så vi tänker att vi som inte Ja. har kämpat så mycket, vi får slåss om dem sen. Ska vi börja smaka då? Kan inte alla börja med levern? Den är ju väldigt lik däggdjurslever skulle jag säga. Ja, den var väldigt god. Den var väldigt saftig var den. Vilken konsistens. Perfekt med såsen. Och Hanna, du som inte är ett stort fan av fisk. Nej, alltså, jag tror att det beror verkligen på vem som tillagar den. Helt enkelt. Det här. Jag tycker att gäddan jämfört med torsk och sånt, torsk typ faller isär. Gäddan har lite mer tuggmotstånd. Något mer. Men bra smak var det. Jättefin smak. Wow. Riktigt god gärna tycker jag. Nu har vi smakat allt på tallriken här. Så jag tycker att det är dags att öppna luckan med. Det får vi inte glömma av. Nej. Ska vi se. Fjärde. Har du sett vad stor den är? Tjusig! Fantastiskt. Ja, eller hur? Här sitter vi i vår julstuga. Jag tycker nästan att Edvard kan få öppna. Ja, det tycker jag. Absolut. Nu ska vi se var vi kan hitta luckan då. Nummer 4. Där, Här! där. Det är här nere. Det är bara att du trycker in där. Du behöver inte vara så försiktig. Så. Där. Så är det bara att dra. Jag tror det är någonting till och med. Som en gammal klassisk chokladkalender. En mössa idag. Det är en paketkalender alltså. Ja, det är massa olika grejer. En mössa man kan värma sig på fisketuren eller på vintern. Jättefin. Men jag tyckte, ja precis. En TG-mössa också. Bara för den här kalendern. Jag ser det, för vi har ju vanliga TG-mössor. Ja. Men den här designen, Ja. den har jag aldrig sett innan. Eller hur? Och Edvard, jag tycker Nice. självklart att du ska få den här idag. Nej, men vad snällt. Ja, det Eller är hur? klart du ska ha mössan. Minne från din första dag i sportfiskevärlden kanske. Ja. Förhoppningsvis fler. Då får jag bryta mot den vanliga etiketten att man inte får ha mössa på sig. Jag är som man och ser det som ett uppträdande eller mannekängförande. Oj, snyggt ju. Passerat perfekt. Men jag har faktiskt en till present till dig för att du var så snäll och lagade en julgädda. Oj. Och vi hörde ju tidigare att du jättemysigt. brukar inte få så mycket fiske när du ändå är ute och fiskar här i Stockholm. Så vi har faktiskt ett multimeter till dig. Och det här är nappgaranti. Så får man ingen fisk med det här, då får man pengarna tillbaka. Är det sant? Ja. Kan du ta ut dina barn och fiska och ha en kul sommar? Men vad häftigt. Och så finns det instruktioner och allting där i. Oj, man kan kolla på. Så det- nappgaranti, ja, det är något för mig. Sonen kommer bli överlycklig för han var väldigt, tyckte det där att det var väl jättekul att fiska, men det där att man aldrig får några fiskar, varför kallas det att fiska liksom? Ja, det här kommer ni ha jättekul med. Ja. Det är väldigt säkert att få fisk med det, kan jag lova. Vad bra. Tack så hjärtligt, det var jättekul att komma hit verkligen. Tack så jättemycket för att du kom. Jättetrevligt. Och nu har vi lärt oss massa nya saker. Och sen så får vi se vad vi lär oss framöver då. Ja, verkligen. Snälla. Tack snälla för Tack så idag. mycket. Ha det bra.